Men en sak som hände på den här som tydligen inte är så här ovanligt. Det är startknappen som pjong åkte ut. Går det att laga den då? Tänkte jag. Det kan ju vara rätt intressant att veta. Så det tänkte jag testa innan jag går på den. Det som är lite knepigt med just den här det är att den har bara 2 lägen på ljusswitchen. Men den här har ju 3 lägen på ljusswitchen. Och dessutom så känns det ju lite roligare om man kan reparera saker och ting. Så jag tänkte jag skulle bara öppna den här och titta exakt. Ja, dels hur den ser ut invändigt då tänkte jag förstås. Och sedan titta om det går att reparera. Och det gör vi nu. Som sagt, de här kan ju innehålla en del roliga saker. Där. Så behöver vi nog en lite mindre mejsel. Kanske har vi någonting i min lilla låda. Här har vi lite mindre grejer. Den lägger vi där. Det som är bra när man filmar så här det är väl att man hela tiden får dokumentation på det man gör. Även om man nu inte lägger upp på YouTube så kan det ju vara bra att filma. Tycker jag. Jag brukar alltid fota och sånt där förstås men ändå. Hepp. Jaha, där sitter det någonting också. Där. Vi tar bort den. Lägger den där. Alltså starten funkar ju sådär att den helt enkelt, det är ju en, man kan säga en bricka då någonting, en fjäder som sitter där och sen är det någonting som går ner och skapar kontakter mellan den ytan och den ytan. Och då får man kontakt mellan den och den. Vi kan väl testa här på lite kul bara och se att den där funkar då som den ska. Ställer vi in den här mojängen på ohm och att vi kan lyssna på när det är kontakt. Och så tar vi, det är väl den då och den. Och så trycker vi på starten med någonting kul. Och nu är den där. Och så. Ja, nu hade vi ingenting. Vi ska ta och försöka. Där. Så. Då vet vi att det är den kabeln och sen den kabeln som går där nere. Som är själva starten. Startgrejset och så går de ner då här nere någonstans. Förstås. Ner och sen ner till starten och sen så att den relät slår till och sen så att motorcykeln startar igång. Här verkar funka. Och det gör det ju. Det funkade sist och det fungerar väl nu tänker jag. Då tar vi så här också då. Det sitter en skruv där. Tar vi bort den. Så. Det är nu det roliga. Oj, den där är lös. Det här är killswitchen. Döda knappen. Och sen så tar vi upp det här. Får vi titta hur det ser ut här. Oj. Det är alldeles kletigt här. Det är väl något fett av något slag. Tänker jag. Och man kan ju se här att det är ordentligt slitet här. Här uppe har vi starten då. Det är väl någon liten bricka där. Som isolerar. Och sen är det mellan den där och den där som ska ha kontakt för att det ska starta. Som vi sa, den och den. Nu vet vi det. Och de här nere då är ju. Här har vi killswitchen. Den är fine.
Och den går ju, som ni ser här, och helt enkelt är av och på där då. Det är för startknapparna. Det är den av då, så funkar det helt enkelt inte då. Nej, då vet vi det. Och resten här och de här grejerna här är ju då när den här knappen går åt sidan. De bläcken där täcker olika positioner då på kretskortet eller vad man ska kalla vad det är för någonting. När vi ändå är så här långt nere så ska vi väl titta hur det ser ut där, så att det inte är någonting knas bakom det där. Jag känner ju, den här känns ju inte, den ska ju vara lite fjädrad tycker jag. Den där är fjädrade, men inte den där. Vi lägger den där och sen ska vi ha en liten fjäder där då. Där. Och sen tittar vi under den här då. Varför fjädrar inte den för då? Kolla. Det måste ju ha varit någon knas med den här. Fjädern låg ju där. Ska känna bara så vi vet. Så ska ju den vara. Och den här. Ja just det, du ser att den där då. Den har en bred flärp där. Och en lite smalare flärp där. Oj. Och då ska den smalare flärpen sitta åt mig här då. Ska vi bara känna att det där fungerar som det ska. Så där ska det vara. Då vet vi det. Då tar vi bort det där. Lägger vi det där. Och den lilla mojängen där. Så. Och den här. Känns ju bra. Och där var det någonting som gick. Den såg jag, den ska sitta här emellan sen. Där och här nere då. Lägger vi den i den lilla rutan där. Så hörni. Nu är det ju frågan här. Hur gör man nu då? Alltså nu är det lite beslut att ta här. Därför att antingen då så tycker jag att det där inte går att reparera. Och då använder jag ju den här. Det kan vi göra. Men eftersom jag är lite nyfiken om det så vill jag nog få ordning på den där. Och då finns det två alternativ här. Så vitt jag kan säga. Antingen så sätter man ihop allting. Blöder ihop en kabel emellan starten här. Alltså mellan där och där. Och drar ut den någonstans och sätter en startknapp någonstans. Någonstans. Eller om man har sån himla tur då så kanske man kan hitta någon brytare som ungefär passar det här hålet där. Och sen se om man kan modifiera på något sätt. Okej, då gör jag så att jag får helt enkelt besluta mig. Jag får tänka lite grann på det här tror jag. Och sen så om jag hittar någonting så beställer jag. Och så återkommer jag. Så gör vi. Hörrni, nu har jag fått... Oj vad solen skiner ute. Härligt att sitta inne då och jobba. Nu har jag fått det som jag har beställt. Och jag hittade en knapp som eventuellt passar där i. Om det här passar nu och sånt där så lägger jag naturligtvis en länk på det här. Var jag hittar den någonstans. På internet. Jag har köpt... Det var 5 stycken switchar. Det var billigare än bara köpa en någon annanstans. Och de här switcharna är för utomhusbruk. Så ser de ut. Är 12 mm tror jag det var.
Lite långa dock, men med mutter och är vattentäta. Och är en sån aktiveras då, nu ska vi se här, när man pushar på knappen då, hoppas jag. Och då får vi ju kolla då på en gång så att vi är säkra på det då. Ska vi se här. Så. Och då kollar vi på och sätter dit dem där. Och sen ska man ju trycka på den här knappen samtidigt. Och hur gör man det då? Så. Brum, brum, brum. Brum, brum, brum. Så. Det är jag glad för. Jag har också... Här ligger lite O-ringar också till dem där. Så det är bra. Så då har vi det klart. Jag köpte lite sån här batterifett också. För jag tänkte så här att... I brist för bättre kunskap då, så tänkte jag att vi gör väl rent de här grejerna. Alla kontaktytor då med... Ska vi se, vad har jag för någonting här? Isopropanol. Sån. Som jag har bara satt det i såna flaskor. Jag brukar köpa den här i lite förpackningar då. Bra att ha. Lite tops och lite någonting att torka med. Jag går och hämta någonting här. Topsy, topsy, topsy. Så, men det ska bli intressant att se det här då. Nu ska vi se. Ja, man kan väl säga att det är lite skitigt här då. Men det är något sånt där kontaktfett av något slag som ligger här också då. Som har legat i alla år. I min värld då så skulle man kunna använda sån här batteriposfett. Jag vet inte om det är rätt. Men det är det enda jag har just nu. Som är värt namnet. Som ni som hängt med mig ett tag, ni vet ju att jag tycker sånt här är kul. Men jag går in i grejer och ser hur det funkar. Det är ju inte alltid jag fått ihop grejerna dock. Det vet ni också. Men då har de ju varit ordentligt trasiga. Men däremot så har vi fått lärt oss en hel del hur saker och ting funkar. Som i det här fallet då, så kan det vara kul att se att det går att reparera en sån här. För att en sån där substitut, de kostar ju lite pengar dock. Det kan man ju lägga på den skoj. Så, nu är det rent det här. Så vitt jag kan se. Ser fint ut tycker jag. Jag gör så där. Helt enkelt. Och sen hade vi ju de här små rackarna. Då ska vi göra samma sak med dem tänker jag. Kan väl ha någon till att hålla med. Den säger vi okej. Sen tar vi nästa. Ser. Sen 1981 har det samlats lite skit här då. Och så. Ja. Jag tycker väl att det känns bra. Okej, hur gör vi nu då? Nu ska vi testa lite grann om den där funkar på det här då. Vi startar den här. Jag tror att det kan vara lite tajt med plats. Förstås. Och sen nu går det att fixa det på något sätt. Här får vi sätta den utom. Ja. Det här hade ju varit jäkligt snyggt, eller hur? Egentligen, men jag tror inte att det får plats riktigt. Då får vi göra en modifiering här nere någonstans. I så fall. Eftersom vi bara är intresserade av de där två. Så är man ju lite sugen på att
Så vitt jag kan se, såg av den där. Och ner så. Nu har jag använt en sån såg. Jag har sågat bort den där lilla biten, vart den nu tog vägen där. Den gamla starten. Så. Bonk, bort med den. Vad sa jag sen då? Jo, vi skulle ju då helt enkelt sätta smältlim här uppe. Och jag antar då att smältlimmet kommer att flöda över lite grann när man gör det. Men jag tror också att man kan så att säga ta en liten fin kniv och ta bort det sen. Det är vad jag tror. Vi kör på här får vi se. Nu ska vi då klämma dit, tänkte jag då, den här. Och det betyder ju nu att vi ska dit med fjädrar och dit med den här. Jag tänkte då att man skulle kunna då smörja med sån här batteripolsfett. Jag vet inte om det är rätt. Men jag gör det ändå. Och är det inte rätt, och det har jag ju fått lärt mig någonting i vanlig ordning. Så då tar vi och monterar ihop det här då. I någon form. Det kan ju bli lite spännande det här. Framförallt. Det är ett jäkla pilleri det här. Vad ni än gör, om ni gör det här själva, ta det lugnt, ta en toj. Det är ingenting om man är lite nervös av sig. Eller lite orolig just den dagen, eller att man är lätt irriterad. Där har vi svunget. Där. Så ska det vara. Då tar vi nästa. Det var det ju inte när vi plockade så här den. Det var ingen svung in där, men den hade tydligen funkat ändå. Den där ska sitta då. Det är fantastiskt att de ändå har klarat så många år med svunget. Det är ju det som skiljer kvalitet från inte kvalitet. Tänker jag. Här har vi också svunget. Känns bra. Då ska den här dit då, lite snyggt. Så, och då minns jag att då ska det vara en skruv då. Det är väl den som ska dit först då. Så ska vi sitta. Just det var ju så här vi skulle sätta på lite sånt där. Jag antar att det inte ska vara i överflöd, utan jag tar lite grann så här. Så. Nu får man vara lite försiktig här då. Nu ska vi se, det är alltså den längst ner där vi ska ta med. Då ska den upp. Nu ligger den där i vägen där då, förstås. Då måste vi lätta på hela härligheten. Så då. Så. Är vi där?
Det känns bra. Och sen lilla knappen här ska in här sen. Den. Vi får se. Då ska vi helt enkelt bara korta av de här och sätta dem så här då. Ner. Så och så. Någonting. Så någonting. Så. Så. Allting funkar där. Så. Vi testar en gång till här då. Att starten funkar, och då är det ju den här orangevita och så är det ju den som är jordmärkt, och det är de två där. Så där, och då så testar vi, den ska vara on. Okej. Då har vi gjort det där då, hörni. Så. Då har vi gjort det där, koppat av en sån liten bit. Satt dit den lilla knappen. Tänkte man skulle göra rent lite runt här bara. Om det går. Ja. Hörrni, sådär, då har jag fixat den här knappen i alla fall. Det var härligt att det gick. Det är inte så lätt att få tag i delar till de här gamla hojarna längre. Då. Den är ju några år på, har ju några år på nacken. Det är typ 45 år. Någonting på nacken, så det är gamla grejer. Och det gick att laga då. Som ni såg, kanske ett bra tips för någon där ute. Gillar ni det här så gärna tummen upp. Prenumerera gärna på min kanal, så syns vi snart igen. Tingeling!